Jag heter Anton Kronqvist, övrig ekonomiprogrammet på Jensen Gymnasium i Linköping. Jag heter Ingla Wallin och jag går ekonomiprogrammet på Jensen i Linköping. Jag heter Sixten Axelsson och jag går ekonomi i Jensen Linköping. Jag valde ekonomi på Jensen för att vi jobbar väldigt mycket med träning för verkligheten. Vi får väldigt mycket stöd och förståelse för hur det kan se ut på universitetsutbildningar eller andra utbildningar i samhället. Jag valde Jensen för att de har ett väldigt bra schema, vilket är ett förmiddagsschema och ett eftermiddagsschema. Sen har man också ett smart studiepass efter och före skolan. Man kan jobba extra med uppgifter som man inte har hittat. Jag valde ekonomi på Jensen för att jag tycker om profilerna. De verkar ordentliga och jag får jobba med mitt intresse som är företagande i alla ämnen. Vi jobbar med uppgifter i skolan som gör att vi förbereder oss för akademiska studier så att vi blir förberedda för vad som kommer i framtiden när vi pluggar vidare. Och precis som Anton nämnde så har vi ett universitetsförberedande schema, vilket innebär att vi inte har några håltimmar. Men det ger oss också möjlighet att kunna planera vår dag mycket bättre. Och om vi vill fortsätta plugga efter skolan så finns alltid Smart Study, där alltid en lärare finns tillgänglig för att kunna hjälpa oss. Vi jobbar också med att starta företag, caseuppgifter och det jag längtar mest efter att starta UF. Jag har tänkt att plugga vidare i framtiden och sen som småningom starta ett eget företag. Ja, jag vill också plugga vidare då och helst någonting inom ekonomi. Ja, min tanke efter Jensen är att komma in på ett civilekonomprogram på universitetet. Kunna jobba parallellt, så tar jag en elitidrottssatsning vid sidan av. Jag skulle rekommendera Jensen starkt för att de jobbar extremt mycket med gemenskap, att man ska lära känna alla. Det jag tycker är väldigt bra är att alltid studiero, man kan alltid känna sig lugn och trygg oavsett vilka elever man stöter på. Jag skulle rekommendera Jensen för att vi har väldigt stöttande lärare som också är väldigt engagerade i er utveckling. Jag skulle rekommendera Jensen för att vi har en hälsoprofil där, vilket innebär att vi tar pedagogiska promenader och har daglig mental träning, vilket gör att vi kan fokusera på vårt arbete och kan diskutera frågor som vi funderar på.